Och välkommen ni två också. Våra morgongäster här. Ni ska lära er att gå på, med oss och gå på höga klackar. Det är Miss Murphy med hjälp av Agent Midnight. Precis. Vad är det vi ska få vara med om? Vi ska lära dig att sass that ass. Gå i höga klackar helt enkelt. För att det finns ju så många snygga skor, så känner man sig väldigt fin när man går i klackar. Men framförallt så finns det ju en hel del hälsofördelar för oss kvinnor att lära oss gå i klackar. Nämligen? Som en sån sak att när du vickar på rumpan, då sätter endorfinerna igång och spruta. Mm-hmm. Som en sån sak. Okej, ur öronen. Mm. Kan ni inte bara visa då lite smakprov på hur ni, för ni kan ju redan. Herregud, jag ska inte ha de byxorna på mig sen hoppas jag. Ja, sass. Det är så man ska gå. Men alltså även ute liksom på stan, för det känns inte helt bekvämt alltså, eller? Jo då, det handlar bara om att våga ta plats och synas. Och så låter det när man kommer, så handlar det om att kunna vilja, här kommer jag, titta på mig. Vi får se hur detta går nu. Jag har hört att jag ska springa i examensuppgiften, så att, ja, vi får se. Lycka till tack. Så länge med era övningar. Då ska vi få lära oss nya grejer. Jajamensan. Nu är det här lite grann med vicket på rumpan. Nu är det här med vicket på rumpan, ja. Precis. Jag har bara tappat min mick här, så att jag försöker få på den medan ni börjar. Vi nordbor är ju lite stela generellt i höfterna. Grejen är att när du går med klackar så har vi en annan vinkel på foten, så därför måste ju rörelsen ta vägen någonstans, att det ska hamna i höften. Mm. Annars blir den här guppande ankgången. Just det. Så att, och hur ska det då se ut när det ska göras på riktigt? Ja, vi går lite på gifta på rumpan så här. Mm. Men alltså, det går ju liksom inte att komma ifrån då. Ja, så gör man ju. Ja. Mm. Men det går ju inte att komma ifrån att det här klädseln ni har, det liksom börjar ju lite för den här stilen att gå och röra sig på. Alltså går man omkring och sjavar runt i jeans eller sådär, det kanske är eller nej. Jag tycker man ska gå så då också. Så det är nästan viktigare då egentligen. Faktiskt. För grejen är nämligen så här, när du vickar på höfterna som vi var inne på förut, då sätter dina endorfiner igång att spela. Mm. Plus att vi kvinnor har en liten fördel när vi går i klackar som är minst 7 cm. Det här är vetenskapligt bevisat. Mm-hmm. Klack på 7 cm och uppåt. Vad är det här då? Ja, vanlig svenneklack. Ja, men det där är ganska bra. Är den bästa bäckenbottenmuskulaturträningen ever. Mm-hmm. Glöm geisha-kulor, glöm knipövningar. It's the heels. Men om man nu har då, jag har ju jättedåliga fötter, jag har opererat mina fötter, så att ibland kan jag ha svårt att gå på höga klackar. Mm. Finns lite snällare även om det är högt? Platå är ju jättebra. Ja, just det, när det är liksom högt där fram. Ja. Precis, det tar ju ändå bort lite här i bild. Ja. Så det gör det mycket enklare så att inte lutningen på foten blir så skarp. Mm. Sen så är det ju riktigt viktigt att träna både fötter och ben och anklar för att du inte ska få ont i fötterna. Det är som i vilket maratonpass som helst. Att du är mer vältränad, desto lättare är det att gå i skorna. Att du inte blir trött. Men man kan ju tänka sig att det kan ju finnas tittare som tycker att vad fasiken, det är liksom det här backlash. Måste man uppträda så otroligt, nästan lite vampigt när man går och vickar på höften och framhäva behagen? Kan inte vi bara få gå som människor? Alla får gå som de vill, men som jag sa, kvinnliga, vi har en del att vinna. Att känna sig när man tycker om sig, när man rör på sig, tar plats. Det får liksom en hälsoeffekt tillbaka. Och plus de här fysiska hälsoeffekterna av att andas, vicka på rumpan, endorfiner och hela den biten. Mm. Men andas du bättre när du vickar på höften när du går? Mer att jag sträcker upp mig. Ja. Så. Men sen gör ju gången snyggare när man rör på höfterna så att det inte blir struttigt. Nej. Så. Nu har du ju gått ganska långsamt när vi tittat. Om du liksom ska rappa på lite grann och ändå, ändå vicka. Ja, det går ju det också. Så är det lite höften och axlarna som rör sig samtidigt. Så nu har jag ju i övrigt, tar jag upp alla mina problem, men jag tänker att jag delar det med andra. Jag har ju väldigt fånigt sätt att jag vrickar till, även om jag är ganska små klackar, så vrickar jag fötterna lätt. Då är du ju inte helt upptränad i vristerna. Det känner mig så väldigt dum. Mm. Och hur gör man att träna med upp vristerna? Det finns enkla små övningar som man kan göra när man ligger hemma i soffan. Aha. Att bara göra de här övningarna. En liten sån här. Mm. Då kan man ligga i soffan och äta praliner när man gör. Du kan göra tåhövningar. Kan du göra när du står i baren och beställa en drink till exempel. Så att det behöver inte vara jobbigt. Det kan vara trevligt samtidigt. Så det gäller då att, för även jag som alltid går i klackar,
på vårkanten när man har gått i vinterskor, då är jag lite trött. Så att man behöver öva upp muskulaturerna som med vilket annat gympapass som helst. Men även på vintern, har du liksom högklackkängor då, eller? Jag försöker, det är inte så jäkla lätt att hitta snygga vinterskor, måste jag säga. Men när det går så, för då kan man använda det som singelbroddar. Ja. Så går man i ordentligt. I isen. Vi kommer tillbaka till examen så småningom. Och nu ska vi se om vi kan få ta någon slags mini-examen. Jag har ju verkligen inte ansträngt mig ett enda dugg för detta. Men vi ska i alla fall, det ska springas nu alltså, Mrs. Murphy. Precis, för det är ju så här, nu har vi ju struttat och sassat alltihopa. Men det kan ju vara så att bussen liksom inte stannar när man kommer. Så man kan ju behöva springa och få hinna kapten. Ja, och tänk om man glömmer att vika på rumpan då. Herregud, katastrof! Så att tekniken då när man springer, ska visa här, man har alltid tyngdpunkten på tårna. Ja. Och struttar lite så. Och så springer man så håller man sig... På tå? Ja, lite så. Mm-hmm. Håll ihop armarna. Alltså, jag har så svårt att se mig själv springa efter Nackabussen. Ska vi gå? Nej, men detta kommer ju aldrig hända mig. Jag är tillbaka nu då. Vicka lite på rumpan också. Stopp! Stopp! Ska du vinka samtidigt? Jag kan du vinka samtidigt. Man kan. Ja, vinka så. Så lova att bussen kommer stanna. Okay. Men nu är det för att du ska få lite examen här som du har lyssnat på oss här imorgon. Nu ska du få sassa fram och tillbaka med ett glas champagne i handen. Rumpan, höfterna, magneten, sträcka upp och bara, här kommer jag. Vad ska jag göra? Vad vill du? Gå fram och tillbaka. Bara gå? Ja. Kan inte du följa med? Jo. Det är jättejobbigt. 1, 2, 3. Zass, zass, rumpa. Kolla där. Ja, men sträck där, på er. Dumt. Nej, eller hur? Magneten bak med axlarna. Vilken magnet var det? Ja, den ja. Upp, kolla upp. Där. Axta er va. Så, kommer det. Kommer jag, 3,5 meter lång. Och nu, Kattis, you're healed by St. Murphy. Jag känner att jag andas hela mig. Ser, det är underbart. Ska inte du springa nu? För det har ju alla väntat på. Mm. Du får inte halsbandet då, säger B-procenten. Får du ta? Okej, stoppa ner den. Du prasslar i... Ja, vi stoppar ner den här. Stoppa ner, ja. Vi är så vana vid pärlor. Ja. Nu ska du alltså springa. Ska jag springa med det här då? Försiktigt då. Det blir nästan första gången. Stoppa mig. Så på en 2 timmars kurs hos oss så är det folk som säger jag har aldrig stått på klackar som ens så här. Nej. Men 2 timmar senare då kan de springa skridande för trappor och är bara lyckliga. Ja, endorfinerna bara rusar i kroppen efter 2 timmars höftvik. Ja, jag känner faktiskt riktigt härligt. Ja, du ser! Tack för att du kom och tack för diplomet. Tack.